projektet handlar om att 20-åringen ska dela med sig av sina tankar kring sin egen kropp, kroppsdelar, vilken kroppsdel de gillar, vilken kroppsdel de inte gillar, om det är så att det finns någon kroppsdel som de vill byta ut. Det skulle väl vara benen, för att jag tycker de är lite för korta. Jag brukade tänka på min kropp väldigt mycket, men nu har jag accepterat den som den är. Så jag kollar inte på den så mycket. Ingen vill ju vara ful. Det är mest det. Jag tror inte alla försöker se typ bäst ut, men alla vill ju se bra ut. Mina händer, antar jag, är viktiga för mig när jag ritar och så. Det är väl därför jag tycker de är bra. Bra ha. Om fräknar vore en kroppsdel så kanske det. Mer om när det blir jättesoligt ute så får jag liksom fullt med fräknar i hela ansiktet. Och jag vet inte, jag tycker inte det ser så bra ut. Men fast jag gillar mina fräknar också, men om jag behöver välja någonting så fräknar jag. Jag måste nog säga mina ögon. Mina ögon för att de är väldigt mörka. Till skillnad från många i Sverige har väldigt ljusa ögon, som blå ögon till exempel. Det är nog en kroppsdel i sig, men jag är väldigt svag. Jag har inte så mycket muskler som jag hade innan. Så då har man ju för sig kunnat säga benen, för jag hade jävligt starka ben innan. Men jag har inte tränat så mycket, så jag känner mig ganska svag. Nu var det därför jag skulle ogilla det. Men jag kan inte säga att en kroppsdel jag är inte är nöjd med. Jag har ingenting mot kroppsmanipulationer alls. Jag tycker att folk som gör det för en bra anledning har all rätt att göra det. Men för mig är det ingenting som jag skulle vilja göra. Jag känner mig väldigt ganska nöjd med mig själv. Ja, det var händerna då. Ja. Mer atletisk. Mer musklig kanske. Så vet man aldrig vad tiden bär, det är 20 år, det är långt. Kroppsdel, jag tycker om mina ögon, om man får räkna det som. Magen. För att jag tränar väldigt mycket, men jag får ingen så här riktigt resultat. Och det har mycket med gener och så att göra, alltså får man se olika ut. Så alltså det vill inte jag stämma på jättemycket, men ibland så blir man så här. Huvud kanske, jag tycker det är ganska smått. Mage kanske, jag har mycket problem med IBS och sånt. Kroppsdel jag är mest nöjd med är hjärna, för att det är liksom jag, det är där alla känslor kommer ifrån och det är ju den som får mig att tänka och det är den som utgör min personlighet och så det är ju ganska självklart, tycker jag. Jag är inte så nöjd med mina höfter, typ hur de ser ut och så. Av någon anledning. Formen på dem är som, alltså de blir som i vägen på något vis. Och när jag har byxor så skär det in typ, på fel sätt eller ett konstigt sätt som jag inte gillar. Ja, det ser bara konstigt ut tycker jag. Rumpan. Just nu magen. Jag skulle vilja att den var lite fastare kanske. Um,
mina tänder tror jag. Hyfsat jämna. Den är lite, man har väl en liten pukmage. Det är därför man inte... Man ser sig själv i spegeln varje dag. Och det är väl alltid... Alltså, man vill väl alltid ändra något. Eller typ ja, men in i magen, upp med hållning. Så det tänker man på. Men det är väl inget som stör mig jättemycket. Visst kan man tänka att jag kanske borde börja träna och få lite en fastare kropp. Men... Äsch. Anonym kroppsdel. Det är ingenting man dömer ut. Eller det finns ingen mall för hur den här ska se ut. Näsan. För att den är synlig och svår att dölja eller förändra. Och det skapar mycket hur ansiktet ser ut. Ja, det gör mycket. Knäna, de är dåliga. Mina fötter ser helt okej ut. Men jag vet inte, händerna kanske. Jag har faktiskt ingen aning. Jag har inte tänkt på det. Jag skulle inte välja ändra någonting på min kropp. Alls. Jag tycker om mina vader. De är ganska häftiga. Det är den där bullen alltså. Magen. Jag bryr mig inte så mycket faktiskt. Det är som att... Vad vinner jag på att gå runt och vara missnöjd liksom. Men, ja, magen kunde varit lite bättre alltså. Lite plattare. Men det är väl mest för att jag vägrar gymma. Aldrig någonsin. Jag har inga problem. Jag känner att jag behöver liksom... Min kropp fungerar. Och det är väl ingenting som... Nej, jag skulle aldrig göra några kirurgiska ingrepp. Bara ifall det blev brännskadad. Men då är det ju korrektur och inte liksom plastik.